Det här är Läget, Expressens nyhetspodd. Det som först skulle vara en trevlig familjefika i Karlskrona förvandlades snabbt till en mardröm. Efter att en familj blivit bjudna på kakor började flera i sällskapet uppleva mystiska symptom som illamående och yrsel. Och snart behövde 9 personer, varav några barn, uppsöka sjukvården. Nu misstänker man att de kan ha blivit bjudna på förgiftade kakor och en man är häktad för grov misshandel. Hur kunde det här ske och hur mår familjen nu? I Läget idag om familjen som förgiftades i Karlskrona. Jag heter Naimi Lundegård. Expressens reporter Maria Rydhagen, välkommen till Läget. Tack så mycket. Kan inte du börja med att berätta hur och var börjar den här händelsen? Jo, men det började i onsdags förra veckan och då är det pappan i den här familjen som får veta av en vän att vännen då har en bekant som är jätteduktig på att laga mat. Och pappan skulle kunna få hämta en påse med kakor där som man kan ta hem till sin familj. Och pappan litar på den här vännen. Han känner inte killen, bekantningen, men han litar på sin vän. Så han åker då på väg hem den dagen. På eftermiddagen så åker han förbi och plockar upp påsen med kakor. Och så åker han till sitt hem. Och det är då befinner vi oss i Kungsmarken som är ett... vad ska man säga, lite utsatt område i Karlskrona. Det är också ganska fint, ligger på en höjd, bra, jättefin utsikt och sådär. Och där bor han med sin familj, så han kommer hem med den här påsen med kakor. Det som man ska veta sen då är att, som pappan påpekade när jag träffade honom, var att när han har kontakt med den här killen som har bakat kakorna, så säger han ju att han ska ta med dem och ge till sina barn. Att han ska bjuda sina barn på det. Så att det är liksom inte en... Alltså han vet om det. Att det här kommer att drabba barn. Inte bara vuxna som skulle också vara helt sjukt. Just det. Och de söker ju då vård. Jag tänker vad otäckt det måste ha varit. De tänker att de ska äta några kakor. Och sen plötsligt så vet de inte vad som händer med sin kropp. Måste ha varit ganska otäckt. Nej, de sitter ju tillsammans då. Det är ju pappan är hemma. Mamman är inte hemma just då. Så det är pappan och 6 stycken barn. Och så 2 kompisar till hans son. Och de sitter och fikar tillsammans. Och det är en sån här portionskakor. Så det är liksom inte en sån stor kladdkaka som man skär bitar. Utan portionskakor. Och får varsin och äter den. Och systern som jag träffade också. Hon säger att hon tyckte den luktade konstigt. Men pappan säger att nej, men det är liksom, jag litar på den här. Så de äter kakorna. Och sen så börjar var och en må dåligt. Man blir yr. En tjej svimmar. Och alla känner sig konstiga. Och de frågar varandra sådär. Men hur känner du också av det här? Och inser att alla mår jättedåligt. Så en av systrarna ringer 112 och säger. Ni måste komma snabbt. Och berätta då att de har blivit förgiftade. Just det. Men Maria, du har ju varit i kontakt med medlemmar i den här familjen. Hur beskriver de den här händelsen och vad de var med om under onsdagskvällen? Ja, jag var ju hemma hos dem på fredagen, så det var ju inte riktigt 2 dygn efter att det hade hänt. Så då var de ju ändå liksom hyfsat. Men man såg på dem att de var rätt bleka och en 13-årig syster, hon sa nästan ingenting. Hon var jätteblek och bara satt i hopgruppen i soffan och sådär. Så att dels mådde de ju fortfarande dåligt, hade huvudvärk och sådär. Men sen var de ju väldigt, väldigt chockade. Det var ju jättekonstig, obehaglig händelse och faktiskt helt obegriplig. Mm. Hur var stämningen när du besökte dem? Hur skulle du beskriva den? Ja, väldigt så här, liksom avslagen och chockad. Och så då när jag var där och besökte dem så fick jag också träffa mamman. Hon hade ju inte varit med när allt det här hände, utan hon befann sig i Halmstad för att hälsa på släktingar. Så kontaktade grannen hemifrån Karlskrona henne och sa, men vad är det som händer hemma hos dig? För det är jättemycket ambulanser. Och hon vet ju ingenting, så att hon försöker ringa alla, ingen svarar och hon är jätteorolig. Så till slut så får hennes man tag på henne och berätta att vi är alla på sjukhuset. Så hon sätter sig i bilen direkt och kör hem, men det är ju en bit mellan Halmstad och Karlskrona, så det är ju, alltså kan man föreställa sig mardrömstimmar för henne, och sen åker de direkt till akuten och stormar upp där, och då tror hon att
att hennes barn kommer att dö för de ser så medtagna ut. Och så hennes tanke är liksom att de får inte dö, det är bättre att jag dör istället. Och så där. Men det glömde de ju sig, men ja, chocken den kvällen förstår man ju verkligen. Och hur mår de idag, de här 9 personerna? Ja, men nu mår de ju bra. Och enligt det finns en uppgift att åklagaren har sagt till Aftonbladet att det var haschbitar i kakorna och att det var det som var förgiftningen. Just det. Och de var ju helt oförberedda och det var ju små barn också som åt av det, så att det var ju jätteförfärligt. Men de lades ju in på sjukhus, men är de ute nu, de här 9 personerna, eller var är de nu? De fick komma hem efter ett och ett halvt dygn. Det var 2 stycken som låg på intensiven, som var 2 tjejer som var ännu mer illa däran. Men nu är de ju hemma och så där, så att nu är det ju mer den psykologiska sidan av det, att varför gör man detta mot oss? Och jag frågade dem också när jag träffade dem ifall det fanns någon konflikt eller ifall de var någon konstig människa som de kände eller någonting, någon som de var rädda för. Men de var bara helt oförstående att nej, vi gör liksom, det går bra för barnen i skolan och alla grannar är jättesnälla och sådär. Så att varför den här killen har gjort det här är faktiskt helt obegripligt. Och i alla fall de första dagarna i utredningen så var det också helt obegripligt för åklagaren att det fanns liksom inget motiv som man kunde förstå. Nej. Ja, men Maria, vad tror man att det är som ska ha hänt då? Hur kan de här personerna blivit så sjuka? Ja, så den här, som det verkar nu är inte utredningen klar, men som det verkar så har den här 19-åringen lagt någonting, troligen hasch, i kakor och gett till några människor som han inte känner för att skada dem. Och Jaha. han är enligt pappan fullt medveten om att även barn finns i den här gruppen av människor som ska äta hans kakor. Så ser det ut nu, det är liksom vad vi vet nu. Och den här 19-åriga mannen sitter också häktad för detta brottet. Och brottsrubriceringen är grov misshandel, vilket betyder att åklagaren ser det som att han har gjort det här med meningen. Alltså han har haft uppsåt att göra det. Så det är liksom ingen olyckshändelse, utan han ville att de här människorna skulle äta kakorna. Och varför, det vet ingen. Men det verkar som det var hans tanke. Man menar alltså att det ska ha varit haschkakor som Ja, också flera barn har ätit. men det är de uppgifter vi har nu. Ja. Och de är också, liksom, som jag sa, de är också gjorda i portioner. Så att då blir det ju väldigt självklart att liksom var och en tar en kaka, även barnen. Så det är inte så att någon kanske skulle ta en lite mindre skiva eller någonting sånt där. Utan då, alltså det är en rejäl bit kaka som delas ut till var och en. Eftersom han har lagt upp det på det sättet. Och hur fick de tag i den här, eller i de här kakorna från första början? Ja, det är ju det som man kan tycka är märkligt. För som pappan beskriver det, och pappan har ju jättedåligt samvete. Och säger att han kände skuldkänslor för det här, men att han gjorde att han handlade i god tro. Men hans vän som han litar på har då sagt att han i sin tur känner en kille som är jätteduktig på att laga mat och som kan tänka sig att ge den här familjen de här kakorna. Och då tycker pappan att det låter jättesnällt. Så han åker förbi på väg hem från jobbet och hämtar upp en påse med kakor. Och sen åker han hem och fikar med familjen hemma där i Kungsmarken där de bor. Så ja, det är väldigt, väldigt svårt att förstå bakgrunden till detta. Och nu är ju då en man häktad för det här. Vad kan du berätta om honom? Vem är han? Ja, precis. Ja, men han greps ju då direkt efter händelsen och häktades sen i Karlskrona. Han är 19 år. När jag frågade utredarna om han är misstänkt för något liknande innan, för det har ju hänt liknande saker innan, men det är en ovanlig händelse, men det har ju hänt. Och kanske skulle man kunna sätta det i samband med honom, men så är det alltså inte. Han är inte misstänkt för att ha gjort någonting sånt här tidigare, än mindre dömd. Han är så här, idrottskille och har varit tränare i en förening i Karlskrona enligt
SVT Nyheter Blekinge. Och nu sitter han häktad och utredningen fortsätter. Vad är det han misstänks för? Han misstänks för grov misshandel och det kan man ju, det betyder ju helt enkelt att åklagaren tror eller menar att han, att det här var liksom inte en olyckshändelse, att han tog fel eller hur man, ja, just det. Det, man skulle föreställa sig just att det skulle gå till. Så var det inte enligt åklagarens misstankar nu, utan han gjorde det här med uppsåt. Han ville att just de här människorna skulle få just de här kakorna spetsade med troligen hasch. Och vad, vet man någonting om något motiv bakom det här? Varför ska det ha skett? Nej, det är det som är så konstigt. Att jag frågade ju familjen om det när jag var där. Att är det någon som ni har något bråk med? Eller finns det en konstig person i, sådär, som ni känner er hotade av? Eller någonting? Men de var nej, absolut inte. Barnen går i skolan, alla trivs jättebra. Alla grannar i trappen är jättesnälla. Så att de spontant kunde liksom inte se någon som helst bakgrund. Sen skulle det ändå vara ett väldigt konstigt sätt att hantera en konflikt. Men de ser inte ens att de någon konflikt eller hotbild i sin vardag. Så det verkar väl liksom helt ur det blå. Alltså jättemeningslöst. Och den här misstänkta mannen då? Hur ställer han sig till misstankarna? Han nekar till brott. Mycket mer har varken han eller hans advokat sagt utåt. Men han förnekar brott i alla fall. Och Maria, framåt nu. Vad händer i det här ärendet? Alltså det som utredarna måste göra är att säkra alla, alltså att förhöra alla de här nya personerna så att man får deras historia med alla detaljer på papper. Liksom. Och det pågår fortfarande. Det är ju så att eftersom man har en häktad person så måste åklagaren skynda på utredningen lite. Så sen gäller det ju då om det finns tillräckligt mycket bevis för att gå till åtal. Men jag gissar väl att det finns ganska mycket bevis. Och det fanns ju en, som jag förstod det, så fanns det också en kaka kvar som ingen hade ätit. Så att, förutom innehållet i deras magar så fanns det också en analysera. Just det. Och jag tänker, du har ju bevakat många krimfall tidigare. Är det någonting i den här händelsen som du har reagerat extra på eller något som sticker ut som ovanligt? Det är alltid hemskt och liksom chockerande och fruktansvärt när saker riktar sig mot barn. Och sen är det ju också det här liksom att det är så obegripligt och meningslöst att varför göra det här mot en familj som du knappt ens känner. Det är liksom, man förstår ingenting. Så det ska bli väldigt intressant om det kommer fram en förklaring till vad den här personen har tänkt. Det ska bli väldigt intressant att höra. Och ni, eller du, kommer att följa det här fallet, tänker jag, framåt, så vi kan nog få fler uppdateringar. Absolut, det gör vi. Tack så mycket, Maria Lidhagen, för att du var med i Läget. Tack.